Men om ni är nya här och bara ser just den här videon, så kommer jag ta upp liksom lite specifika saker om hur det har varit liksom de senaste åren kring min ångest och hur jag mått och så. Lämna mina varor och liksom springa från affären. Hej allesammans och välkomna till en ny video. Det var länge sedan jag gjorde en sån här video där jag bara sitter ner och pratar med er. Jag har ett glas med vatten och lite frysta vindruvor som jag kan behöva för att fukta strupen och för att kanske ta en liten dramatisk paus ibland, eller nu vet jag inte riktigt vad jag pratar om, men ja. Idag så hade jag tänkt att jag skulle prata om ett väldigt, väldigt viktigt ämne. Och jag tänkte ta upp det här med er och se om det är någon som känner igen sig och som faktiskt är som jag när det gäller de här sakerna. Jag har pratat mycket om min ångest tidigare här på kanalen och det har varit lite... Det har varit ganska öppet, ganska liksom naket och så, men jag hade tänkt att blotta mig ännu mer nu för er för att berätta om mina erfarenheter och hur jag känner kring olika saker, för att se om det faktiskt är någon annan som kollar på mig som också känner samma sak. För att jag tycker att det är jätteviktigt att dela med sig av sina erfarenheter, och jag tycker att det är viktigt att se om någon annan känner som jag också, så att jag känner att man är inte ensam om den här saken. Och om du som kollar på det här också har ångest, så tänker jag bara säga att hej, jag heter Elin, jag är 24 år, jag lider av panikångest. Välkommen! Det är så att jag... Just om ni följer min kanal sen tidigare, så vet ni att jag lider av panikångest, har lidit av ångest och höstdepression och lite allt möjligt under åren, självskadebeteende och ja, massa grejer helt enkelt. Men om ni är nya här och bara ser just den här videon, så kommer jag ta upp liksom lite specifika saker om hur det har varit liksom de senaste åren kring min ångest och hur jag mått och så. Just nu så är jag arbetslös. Jag väntar på att jag ska få besked om jag har kommit in på en kurs som jag har sökt. Jag studerar egentligen till socialpedagog på en folkhögskola. Och vi har praktik den här terminen. Men jag valde att inte göra praktiken den här terminen. Valde att ha ett studieuppehåll, men jag ska börja studera en till socialpedagog i januari på skolan. Men just nu den här terminen, höstterminen, har jag ingenting att göra, så att jag har sagt andra kurser, liksom fristående kurser. Får se om vi kommer in på dem, så att jag kan få se sen för dem i alla fall. För att annars har jag ingenting att göra just nu. Det var det. Jag har aldrig tyckt att det har varit så jobbigt att prata med folk. Jag har aldrig tyckt att det var jobbigt att prata inför folk. Jag står gärna och håller föredrag, håller föreläsningar, berättar om mig själv, leder grupper, leder lekpass till exempel som jag har gjort, lär ut saker och så. Det har aldrig varit något problem för mig. Aldrig heller problem för mig att göra föredrag i skolan, redovisa saker i skolan och så vidare och så vidare. Jag har aldrig varit nervös över den biten att prata inför folk. Men att träffa folk där jag inte vet hur jag mår under den tiden som jag träffar folk.
gör mig väldigt osäker. Om vi ska åka till, vi säger om vi ska åka till affären till exempel, så får jag väldigt mycket ångest för att det ska kunna hända saker på vägen. Jag är en väldigt sån här tänk om person. Tänk om det här skulle hända, tänk om det här skulle hända, tänk om jag skulle bli sjuk i affären, tänk om jag skulle må illa i affären, tänk om jag skulle behöva gå på toa i affären, tänk om vi blir påkörda på vägen till affären, tänk om, ni förstår, kanske, tänk om, liksom. Och jag tänker så himla mycket på allt det att jag ibland inte ens kommer iväg. Ibland kommer jag inte ens iväg till att åka till kyrkan, fast jag har varit där 1000 gånger. Ibland så kommer jag inte ens iväg att träffa folk som jag känner, fast jag har gjort det 1000 gånger. Ibland kommer inte ens jag iväg att åka till affären, fast jag har varit på affären 100 gånger. Och det här är väldigt jobbigt för mig i min vardag, och det är väldigt jobbigt för dem runt omkring mig i deras vardag också. För att så fort vi blir bjudna på någonting, så fort vi ska åka iväg någonstans, så måste jag verkligen förbereda mig mentalt på att vi ska åka någonstans. Jag kan inte, liksom, det går inte för mig att du till exempel berättar för mig att ja, men om en timme så ska vi åka på det här. En timme för mig funkar inte. Det tar mer än en timme för mig att mentalt förbereda mig för att åka någonstans. För att göra någonting som jag inte har planerat. Är det fler som känner igen sig i det här? Eller är det bara jag? Till exempel som nu idag, jag är hemma här själv, för min sambo är på sitt jobb. Så skulle jag tänkte att jag skulle gå till affären. De 2 senaste gångerna som jag har varit på affären har jag börjat mått illa. Jag har börjat svettas. Och en av gångerna så har det faktiskt varit så illa att jag har behövt och liksom springa från affären och in på en offentlig toalett. För att jag känner så mycket panik i kroppen. När min panik och när min ångest slås igång, så triggar det min IBS-mage, för att jag har också IBS. Så triggar det min IBS-mage, vilket gör att den börjar arbeta jättemycket. Den blir orolig, bla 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 bla. Och det kan liksom ta, ja men det kan vara på 2 minuter, så behöver jag liksom hitta en toalett. Kanske egentligen inte för att jag behöver göra någonting, utan för att där är det säkert. Om det skulle vara så att min mage blev så triggad att jag verkligen måste snabbt gå på toaletten, eller att det skulle vara så att jag fick en panikattack och jag behöver vara inne i ett rum där ingen ser mig. Speciellt om man är ute på stan eller så. Förra gången som jag var på affären, det var förra veckan. Och då var jag där själv. Jag skyndade mig runt i affären för jag började känna att jag började svettas. Jag började må illa. Och jag tyckte att det var jättejobbigt. Och jag var själv där. Min sambo var hemma. Och då tänkte jag, okej, men nu skyndar jag mig, för att nu ska jag liksom, jag ska inte lämna mina varor och liksom springa från affären och alltså och inte ta med mig det som jag hade tänkt att jag skulle handla. Men just då klarade jag mig i alla fall. Jag hann liksom plocka ihop alla mina varor och betala dem i sån här själv snabbkassa innan liksom paniken bröt ut totalt. Så jag hann komma ut i alla fall i friska luften, andades och gick hem.
det var jobbigt för att även fast jag liksom inte har super mycket kläder på mig, även fast det kanske inte är supervarmt ute, så börjar jag svettas så mycket. Jag får panikkänslor. Jag kollar runt omkring mig hela tiden för att liksom kolla bara, okej, är det mycket folk här? Vem ser mig? Är det någon som ser mig nu att jag faktiskt håller på att få en panikattack? Alltså jag förstår inte. Det är mycket som pågår i mitt huvud hela tiden. Det är mycket som pågår i mitt huvud som jag inte vill ska pågå där. Jag försöker arbeta med det här varje dag, men det är så svårt. Och det som också är så himla svårt är att berätta för folk hur jag verkligen känner och vad som händer i mig när sånt här liksom händer. Hur jag mår när jag börjar må illa, när jag börjar skaka, när jag börjar svettas. Hur jag mår innan jag ska åka någonstans. Och det kan vara så även fast vi har planerat att åka någonstans. Även fast jag visste det liksom förra veckan och vi skulle åka idag, så kan det ändå vara så att jag börjar må dåligt. Att min kropp helt enkelt så här stänger av sig och bara, nej men nu ska Elin bli sjuk. Det är jobbigt. Det är det. Och om du som kollar på den här videon känner samma sak som jag, har du liksom några erfarenheter av det här som jag berättar, så kommentera gärna nedanför. Om inte du vill kommentera öppet här på min video, så kan du skicka ett DM till mig på Instagram. Jag skriver min Instagram här. Och då kan vi höras där. Vi hörs i kommentarsfältet. Och gilla gärna den här videon om ni tycker att det är en bra video, om ni tycker att det är intressant det jag pratar om, och gilla om ni är erfarenhet. Glöm inte att prenumerera och följa mig på Instagram för fler liksom uppdateringar om det här. Och om ni vill att jag ska göra fler videos om det här ämnet, så säg det till mig. Så skulle det betyda supermycket, för att jag vet inte om de här videorna egentligen liksom kollas på bara för att det står typ ångest i titeln, eller om de faktiskt kollas på för att de är intressanta och för att folk vill se såna här videos på YouTube. Sköt om er till nästa gång vi ses, så får ni ha det superbra. Så hörs vi. Hejdå!